alla behöver ju resa. Så ja, det är ju jävligt dåligt faktiskt. Ursäkta att det är så här. Ja, så det blir väl så att det är fler vill kanske tänka att det är mer lönsamt att nästan ta bilen. Ja, SL ligger i framkant när det gäller att ta betalt. I en undersökning av 32 internationella storstäder placerar sig Stockholm och Oslo på delad första plats. Minst 30 kronor får man betala för en enkel bussbiljett. Och det här är något som SLs styrelseordförande Kristi G. Wennerholm inte vill prata om. Vi sitter upptagna i styrelsemöte. Han hänvisar till sin blogg. Men vi väntar. Till slut kommer han. Kristoff, varför är det så dyrt att åka buss i Stockholm? Du kan läsa det på min blogg. Det är billigast i hela Sverige att åka buss. Men det är nästan dyrast i världen. Nej, det är det inte. Kan vi se här? Då är du okunnig. Det är billigast i Sverige. Vi har det billigaste periodkortet. Och så kan du läsa min blogg. Wennerholm vägrar att svara på frågan. Vi får inga mer kommentarer. Läs min blogg istället. Det är ingen konstig fråga, Christer. Det är väl, måste du kunna kommentera. Helt tokigt. Det är det faktiskt. Hur tänker du då? Jag tänker på att enkelresa är ju inte så ofta man gör, som tur är. Och nu kommer bussen. Jag tycker vi har en fantastisk buss, men det är dyrt som 17.